heter Marie Bohm. Jag ska bli bäst i världen. Jag ska bli bäst i världen genom att göra ett hårt jobb varje dag. Och som elitidrottare så handlar det om att lägga ett pussel. Så det handlar inte bara om vad jag gör på träningspassen. Utan det jag gör vid sidan om är ju minst lika viktigt. Det handlar ju om att vila, om att äta och kanske leva det här klassiska skidåkarlivet som så många pratar om. Och jag är verkligen redo att göra det jobb som krävs. Jobbet som krävs är någonstans att hitta sin egen väg. Jag tror inte det är enkelt. Och jag tror att det gäller att våga tänka lite grann utanför boxen. För att det som funkar för någon annan funkar inte för mig. Och det känns som att jag har blivit bättre på senare tid. Våga lägga min egen plan. Och våga tro på det jag gör. Det jag gör varje dag för att ta nya kliv är att jag verkligen, verkligen gör mitt bästa. Jag tror jag är ganska duktig på att när jag kliver in i träningskläderna så är det fullt fokus. Och det har nog alltid varit en liten styrka. Och så tycker jag det. Jag tycker det är jäkligt kul att kliva in i den bubblan liksom. Få dra på sig träningskläderna och verkligen vara här och nu. På ett år så blir det nog drygt 900 timmar. Så jag är nog en av dem som tränar ganska mycket. Jag har alltid tyckt om det och jag har alltid fått bromsas framåt. Och det görs ju, det får de ju göra med mig än idag. Det är ju mer än en gång som Jocke får rycka i den där handbromsen. Jag vill ju framåt. Jag njuter nog ganska mycket varje timme ska jag säga. Jag älskar ju verkligen det. Att få vara ute och det är verkligen någonting jag drivs av och få se utveckling. Och jag tror ju det är nog därför som jag tycker att det är så himla kul. Just den där strävan efter att hela tiden få chansen att utvecklas. Och hela tiden få chansen att liksom leta nästa steg. Så om jag inte njuter under träningspasset när det är liksom 2 grader och regn, då njuter jag efteråt. Det finns ju alltid, någonting att njuta av. Min attityd? Ja. Nej, men jag skulle säga att jag är ganska ödmjuk. Det ska jag ändå säga. Och jag tror jag har jobbat på att bli lite tuffare. Och ännu mer kanske vara vinnare. Våga gå för att vinna och ha lite tuffare attityd. Kanske framförallt ute på tävlingsbanan. Attityden i Piteå Elit skulle jag säga är väldigt offensiv. Det lyser verkligen framåtanda och ett häftigt driv i klubben. Och det är ju otroligt coolt att vara en del av det gänget. Det påverkar nog mig väldigt mycket positivt skulle jag säga. Man dras ju med och man drar med varann. Och det tycker jag vi är ruggigt duktiga på. Jo, men Piteå Elit betyder för mycket för mig. Det har det alltid gjort. Jag kommer så väl ihåg när jag var liten och tittade på tävlingar hemma. Och då, redan då drömde jag ju om att ändå få representera Piteå Elit. Så det har alltid varit en dröm att få kliva in i de här vita Piteå-kläderna. Och Piteå Elits betydelse har väl bara blivit större och större, skulle jag säga. Nu får jag representera klubben och har gjort det ett antal år och jag är så otroligt stolt och glad över att gå runt med Piteå-märket på bröstet. Det känns häftigt. Vi gör varandra bättre genom att vi verkligen utmanar varandra. Dels på träning så är vi är ju ett otroligt starkt gäng och väldigt jämnt gäng. Så vi sporrar ju varandra otroligt när vi får chansen att träna tillsammans. Men sen så är vi väldigt duktiga på när vi väl är iväg på tävling. Att verkligen utmana varandra och ställa de där frågorna. Hur tänker du rent taktiskt imorgon?
Och det tror jag vi kanske kan vara ganska ensamma om i klubbverksamhet. Och verkligen ha det snacket kvällen innan och kanske åka banan lite med varandra och testa och prova. Vilket gör att vi kanske kan ta oss an banan på bästa sätt när det väl är dags sen. Jag tror att en god gemenskap betyder väldigt mycket. Jag tror att vi lyfter varandra. Och det märker jag ju bara när vi är iväg. Att det är ju så otroligt mycket roligare att vara iväg när det är god stämning vid middagen. Bara den här glädjen och det lättsamma tror jag gör det så jäkla mycket mer trevligare bara. Men då ska jag säga att min största utmaning hittills i min skidkarriär var när jag fick körtelfeber som sista års junior. Det var otroligt tufft faktiskt. Och just vägen tillbaka därifrån var så otroligt lång. Det var väldigt mycket mer tålamodskrävande än vad jag någonsin trodde. Bakslag på bakslag på bakslag och det tog nästan 1,5 år innan jag började känna igen mig själv och sen jobba vidare därifrån. Det var inte alltid så lätt. Så det var väldigt tålamodskrävande ska jag säga. Jag kan absolut se någonting positivt med det och det är att jag verkligen fick träna det där tålamodet. Och någonstans lära mig att lyssna på kroppens signaler. För det var många gånger som jag kanske körde mig lite väl sänkt under den perioden och kanske inte insåg att min kropp fungerade som den gjorde innan. Så det tog ganska lång tid innan min kropp och mitt huvud var på banan. Och, ja, jag tror jag lärde mig att ja, men verkligen lyssna på kroppens signaler om jag ska sammanfatta. Mitt stoltaste ögonblick som jag verkligen tänker på nu direkt är ju när jag lyckas vinna U23-VM-guld på sprinten i Oberwiesenthal. För det var verkligen mitt sjätte och sista U23 och junior-VM. Så jag hade ju liksom försökt ganska många gånger. Men verkligen liksom fortsatt drömma om att den dagen en gång kanske kommer komma. Och det gjorde den till slut. Och det var verkligen så himla speciellt då, att skära mållinjen som första tjej och få åka hem med det där guldet. Just när man liksom har jobbat för under så många år. Så då rann glädjetårarna och jag var otroligt stolt över det jobb jag hade lagt bakom mig för att nå dit. Jag ser Peter lite i framtiden som att vi fortsätter driva svensk längdskidåkning framåt. Och ligger i framkantar. Att vi fortsätter ha den proffsiga verksamhet som vi utstrålar just nu.